Hej hej, Linnea heter jag. Uh, jag hade väl tänkt dokumentera min sluta röka process här på Fimpa. Uh, jag laddade ner appen idag men jag har inte satt mitt stoppdatum för någon tre dagar. Så jag ska hinna kolla runt lite på appen och sådär. Um, ja, så jag tänkte att det kan göras då helt enkelt. Hej då!